kvar. Som barn såg jag fjällen från köksfönstret, de tysta stoderna i fjärran. De höga bergen har lockat mig i alla tider, tjusat mitt inre, skapat äventyr och format framtiden. Som grabb förundrades jag över hur något kunde vara så stort, så tyst och så hemlighetsfullt. Jag skulle bara dit. Jag ville se bakom höjderna, följa bäckarna och försvinna ut bland dimmorna. Jag kom fram och jag har aldrig ångrat mig. Vi befinner oss på Rostojavre fiskekamp. Sveriges i särklass nordligaste anläggning för hugade sportfiskare. Kampen ligger på den södra sidan av den klassiska Rödingsjön med samma namn. En plats med en närmast arktisk miljö. För mig är sjön Rostojavre Sandoslandets pulserande hjärta. En känslig ekologisk motor som håller igång allt strömmande vatten i området. Hit, till dessa vindarnas boningar, kom jag för första gången i slutet av 60-talet. Blev bergtagen och gjorde så småningom trakten till mitt eget undangömda fiskeland. Palle, nu drar vi. Jag är redo. Det är strålande väder. Jag har fått med mig allt här. Har du fått med allt? Det är strålande väder. Det är helt fantastiskt. Fjällabbarna jagar. Det är... Jag tror det är 20 grader varmt. Du vet, här finns ju alla förutsättningar. Lite vind, eller hur va? Sjukt vad sugen jag är nu, Gunnar. Sen har jag haft två påslag och sen har det varit 15 botten. Ja, vad fin är det här? Jockarna på Sandoslandet ger livet en dimension av oändlighet. Förtröstan och förhoppningar. Bakom nästa krök kanske drömherren står. Vart är vi på väg? Vi går till selet där på torrkanten. Där är strömmen där nere. Ja, så gör vi ett basecamp. Det blir bra basecamp. Det är väl gulliga strömmar, va? Ja, det här är jävligt gulligt. Om du kommer precis den där, då åka. Titta. Det finns få saker som är så spännande som att vandra efter en länge saknad fjälljock. Jag känner varje sten, varje sel och vet att någonstans där ute står herren och väntar på min fluga. För mig är igenkännandet en viktig del av helhetsupplevelsen. Att vi skulle koka en kaffebalja? Ja. Är det känns som? Eller vad känns det som egentligen? Det här med flugvalet är inte alltid det lättaste. Erfarenheten säger mig att herren kan ta en torrfluga trots frånvaron av insekter på vattenytan. Valet faller till slut på en purple klink, en förhållandevis ny kreation som gör mig nyfiken.
Flugan är designad av den mästerlige bindaren Leif Johansson. Inte blir det sämre av att jag bara älskar färger som violett och purpur. Som alla trogna spösvingare vet brukar tron bära ganska långt i den här sällsamma hanteringen. Jag har förstått att strandbården är av största vikt för fiskbestånden. För mig sitter det i benmärgen att videt är den viktigaste förutsättningen för ett ymnigare fiskliv. Här alstras de flesta insekterna, kryp som i sin tur lockar fiskarna till stränderna. Den ekologiska strukturen är den att buskagens insekter också drar till sig småfåglar som lövsångare och blåhakesångare. Buskagen ger ett allmänt skydd för en mängd andra organismer, som riper, rävar och sorkar. Eftersom fjällfiskarna är kallvattenälskande blir också bården den nödvändiga parasollen mot allt för starkt solljus. Alla fiskar som min kompis och jag inte behöver till snar spis får omedelbart gå tillbaka. Jag tycker att det är en snygg gest mot en natur som får det allt svårare att klara sig på egen hand. Det gäller därför att gå varligt fram i miljön där ingenting finns i oändliga mängder. Det är du och jag som är gästerna. Palle hittar snabbt sin favoritplats, plockar fram flugasken och tar sig en grundlig funderare på vilken fluga som för tillfället passar bäst. Jag anar att flugvalet har med personligheten och upplevelsen att göra. Mina egna askar finns därför många av mina vänner representerade som Åke Bodéns korkflugor och Sven-Erik Lods odödliga kreationer. Han väljer en del av strömmen som har både ett lugnare och ett hastigare parti. Många gånger står herren i ytterkanten av det lugnare partiet och tar för sig av de insekter som driver förbi oftast i innerkanten av den snabbare vattenföringen. Vill vi lägga lite humant förnuft i funderingarna kan konstateras att herren sällan står i det tuffaste vattnet. Framförallt om det finns lugnare stryker i närheten. Palle fiskar tolvflugans nät uppströms, absolut rätt strategi under rådande omständigheter. Den viktigaste förutsättningen är att se till att ingen slaklina bildas, eftersom krokning av fisk då kan försvåras. Många gånger kan det vara en fördel att sitta djupt hukad vid stranden, framförallt till en början. Den mänskliga siluetten är en av våra värsta fiender och bör i möjligaste mån undvikas, framförallt i små vatten. Det är en härlig känsla att kunna fiska av ett mindre strömvatten utan att behöva vada. Vadningen bör alltid komma som det sista alternativet, oavsett om vattnet är stort eller litet. Jag tror att den insikten kom när jag som barn lärde mig att mäta öringarna hemma i skogsbäcken. Då gällde det att vara så osynlig som möjligt, försvinna bland buskarna och absolut inte visa någon som helst skuggbild.
När det mer strandnära området är genomfiskat kan det vara lämpligt att resa sig och sakta fiska sig uppströms. Det verkar vara relativt gott om fisk i strömmarna, även om vi för stunden saknar de riktigt stora. Många fjälljockar hyser idag mer här än för 30 år sedan. En möjlig förklaring kan vara att vi har fått varmare somrar. Teorier finns att herren helt enkelt har tagit för sig av öringarnas och rödingarnas gamla nischer, de arter som verkligen gillar kallt vatten. Viktigt att konstatera är att vi i Norrbotten har väl fungerande fiskeregler med bland annat minimimått och fångstbegränsningar. Tjenare! Hur går läget? Läget går mycket fisk, men ingen jättestorlek. Nej, så kanske de står lite djupare, va? Ja, jag har fått någon som har varit kanske runt 40. Ja. Några sådana. Fått 5 öringar, torrt. Det är ju trevligt. Det är som att man får harva lite på samma ström ett tag innan de liksom stiger. Ja, ja. Jag tror man skulle vara jävligt mycket effektivare om man gick med och checknymfa lite eller körde med indikator. Just det, kom nu. Ska vi gå fika nu eller? Yes. Det fanns ju musik. Vår första dag på fjället har randat sitt slut. En hel fiskesommar ligger för våra fötter. Äventyren är fortfarande oskrivna blad och vi känner oss som pånyttfödda. Det spritter i benen och skallen känns skönt tom, redo att fyllas med nya minnen. På Rostojavre kan det vara en fördel att använda båten som färdmedel. Är det någonstans det ska blåsa så är det väl här. Jag tycker korven står. En sån här blåsig dag känns det extra tryggt att paller med. Mannen som körde båt i allt väder som tänkas kunde, så uppskattad flugfiskeguide på Kaitumälven. Ja, förmodligen. Då får vi ju sjöfiske också. Ja. Björnar, ser du någon sten? Ja, det var en flodhäst, men den dök liksom. Jag går lite här på kanten. Annars är det bara sandbotten just nu. När vi kliver i land möter oss ljungpiparen. Fjällets mäste karaktärsfågel, den stora vildmarkens evige väktare. Det ensliga pipandet får känslorna att svalla och blodet att koka. Kolla jocken. Ja, precis där. Och då måste vi ju gå ditåt.
Ja, men ska vi gå ner på selet? Ska vi fiska ner ströms eller upp sen? Vi går ner på selet. Dit. Och så sätter vi oss ner och filosoferar. Och så tar vi fram flugaskarna. Det är alltid lika skönt att dra ut på ett vandringsfiske på fjället. Stegen styrs till tanken bär. Vinden, vattnet och bergen blir våra tysta följeslagare. Ett tomrum fullt med liv. Men vet du vad det luktar här, Palle? Det luktar stor här. Ja, timjan. Ja, precis. Men kolla, vet du. Det är en bister öl. Hörde du, han var inte värd att dö så här, den här rentjuren. Ska vi krypa under här, eller? Jajamän. Det var inte bara så där det. Vänta, ska du få se. Fan, det räcker väl med ett lik renstaketet. Så där. Jaha, ja. Så. Så där, då kör vi. Man kan säga att det var varierat väder. Hej då, renen. Bakom renstängslet möter oss den lockande härjocken. Det är inte stor fisk här, men det är väldigt trevligt gunnar med sådana små vatten. Det är lite intimt. Ja, väldigt intimt. Jag gillar ju sånt. Ja, men vad ska vi säga om den där? En klassisk stekfisk. Ute på de små selen fullkomligt kokade med här. Stormen fräser i buskarna. Ett konstaterande som gör att torrflugefisket blir i svåraste laget. Men så är det på fjäll. Det ultimata vädret infinner sig nästan aldrig. Allt är det något som vi fiskare kan skylla på, framförallt om fisket skulle fallera. Under mina 40 år på trakten tror jag knappast att jag haft mer än 4, möjligtvis 5, vädermässigt fulländade turer. En fördel med den starka vinden kan vara att fisken alla gånger inte är lika skygg som under blankvädersdagar. Ah, den var inte så stor den heller. Men det var kul. Tja. Ja, tjena det. Hörde du? Jag satte på en liten nymf, eller en puppa, för att testa liksom när de la med torrflugorna. Men de har lagt av med det här också. Och det är väl lite typiskt herren att han får en sån här paus. Ja. De klipper direkt. Det är jävla märkligt. Ja, sen kan man sitta. Oj, jag har också dålig på det. Jag skulle vilja veta, vilken av herrarna är det som bestämmer när det ska vara över? Ja, det kan man ju undra. Nu får jag gå ner och titta lite här, va? Nej. Jo, det får du. Det finns ett utlopp där borta och så finns ett utlopp till sen längre. Det är det som två utlopp. Yes. Harrfisket har många fascinerande moment. Från att ha upplevt den verkliga huggsexan kan festen plötsligt ta slut. Trots att fiskarna finns i strömmen och att insekterna tycks krylla i ett överflöd. Det är när de stora pauserna kommer som vi drar vidare på fjället.
Stora delar av fjällfisket bygger på att vi måste söka fisken. Kringströvandet blir därför en del av helheten. Den kanske viktigaste komponenten i den samlade upplevelsen. För mig har vandringsfisket alltid varit det naturligaste scenariot. En självklarhet för oss som växte upp i skogen och på fjället, med blicken mot bergen. Det är om aftonen, när midnattssolens sken fladdrar i vinden, som vi förstår sammanhangen. Att allt är en favör och att ingenting är för evigt. Fy fan, vilka bilder! Vilket ljus! Ja du, det här är inte fel. Nej. Vad säger du, ska vi gå fram till sjön och så gå efter stranden eller? Det finns två vägar att gå. Ja. Vi kan gå runt sjön eller över sjön. Trots GPSen står sig fortfarande kartan och kompassen som mest tillförlitliga på fjället. Med kartans hjälp hittar vi till slut rätt och nu blir det plötsligt fart på benen. Det här ska bli högintressant. Det är härligt att komma fram till ett önskat vatten, att återigen få uppleva samhörigheten med totaliteten, med vattnet och med omgivningarna. Den ljusa kalottnatten bjuder oss ett trevligt flugfiske. Trots en stark västlig vind som för tillfället suddar ut stora delar av insektslivet. Det är läckert, Gunnar, va? Trötta men belåtna drar vi vidare genom natten. Ja, just. Hoppsan. Du, Gunnar. Har du jävligt lugnt med filmturen då? Ja. Jag blir alltid lika upphetsad när jag anar de mytiska meandringarna längs den urgamla kalottjocken. Genom fönstret ser jag de typiska sandåsarna som likt tentaklerna från en jättelik bläckfisk ringlar sig fram i landskapet. Den tundralika omgivningen får mina minnen att växa. Harrens land är min trakt och där fisken trivs, där gror mina drömmar om det sköna i livet. Den att ännu en gång få svinga en fluga över hemlighetsfulla strömmar. Tystnaden är en bristvara och det är nu jag hör mitt eget hjärta slå. Då kör du, Gunnar. Ja. Fiskefebern är en åkomma som vi bär med oss genom hela livet.
Abstinensen tycks ligga som ett tjockt täcke över oss. Nu blir det plötsligt bråttom. Oj, där var det fint på. Var det? Längst ner på nacken. Det är min. Vindstilla och harva. Kan det bli bättre? Det börjar lova lite bättre. Väder? Ja, det man ser. Är det så? Nu ska jag binda fast en ny fluga. Kolla, vet du. Det är fantastiskt. Det går ju flera stycken där. Ja. Ser du det? Där, ja. Både där nere och här nere. Ska vi... Det ska vi. Och vi tar och delar lite på oss där, va? Ja. Hur man nu bär sig åt. Vill du upp eller nere? Vi drar pinne om det. Det är ju... Va? Den är kul. Ja. Jag killar pinnarna. Lång pinne får gå ner. Oh, men du. Oj. Titta där. Vilket vak. Vart då? Och där. Vilket dunder. Jävlar. Lång pinne går ner. Kort pinne går upp. Eller går rakt ner. Och... Lång pinne. Går ner. Ja. Kort pinne stannar kvar. Titta där ner. Ja. Du går ner, jag går upp. Då får vi. Snart blir det ärselkana ner. Ja, blev det som igår så då blir det så idag. Jo. Ramlar jag ner. Då går jag någonstans rakt ner här då. Dit. Det blir ärselkana ner här. Ja. Och så har vi väl en... 50 meter från varandra ungefär, va? Ja. Det verkar vara lågvatten i Jokken. Därför gäller det att vada extra försiktigt. När den första fisken är fångad så släpper anspänningen. Vädret har stabiliserats, insekterna är på gång och med lite tur kommer vi att få en fin tid i sandåsarnas vindpinade land. Jag vet inte hur många gånger jag har vandrat på åsarnas gamla renstigar. För mig har landsdelen blivit det reningsverk som hjärnan så väl behöver. Ett bortomland med inslag av total tystnad, milt tungsinne och historiska vingslag. Hittar du mer fisk? Ja. Har vi med oss allt nu då? Jo, jag har med oss allt. Jag har kökkött och stekpanna. Då klarar jag mig. Och kött, ja. Och kött. Och kött har jag. Har du vilken morgon? Ja, för fan. Hä? Ja, det är sanslöst. Ser du, det vakar bort i det här. Det finns större fisk längre ner. Det är en härlig morgon att vakna till och förväntningarna känns i hela kroppen. Vi är taggade till tusen och laddade ut i fingerspetsarna. Ska vi gå och se efter kanten? Mm, alltså, ska vi gå ner till udden där eller? Jag tycker vi går på skrå och sätter oss och tittar om vi ser någon fisk. På kanten där? Ja. Ja, det kan vi göra. Thank you.
kommer det. Japp. Simmar sakta uppströms. Ja, ser jag. Ser du det? Ja. Viker något utåt. Palle. Ska jag ta det? Ja. Försiktigt. Det gäller att ta det försiktigt när man kasar ner efter sandkullarna. Herrarna har förmågan att kunna hålla koll på både vatten och landlivet. Extra skygga blir de också en sån här vindstilla och blank dag. Perfekt. Nu kastar du parallellt med stranden. 2 meter ut bara. På fullt kast. Du har en sten där inne. Precis så där. Fullt drag. Så ja. Det går en liten djupfåra där. De har varit rädd här. Ja, de simmar utåt. Kommer 2 större här. Okej. Okay. Nu kommer han. Nej. Nu missar. Nu kommer han! Oj, så spännande. Vad häftigt det är att se fisken stiga till en torrfluga. Tack för den, Gunnar. Ja, varsågod. Det är alltid lika kul att följa kompisens bravader med flugspöt. Från läktarplats ser jag flera herrar och en rätt stadig gädda i det kristallklara vattnet. Viktigt är att få in fisken så snabbt som möjligt. Allt för att undvika för stor ansamling av mjölksyra. Vi slår oss ner bland fjällnejlikarna och fortsätter vårt spanarfiske från sandkullen. Titta här. Här kommer det. Jävlar. Han går efter kanten. Hehe. Den är din, Gunnar. Är det min? Ja, den är din. Men nu ska vi testa. Ja, det är det, tjejer. Åh, vad fint han vakar. Upplevelsen påminner om det klassiska flugfisket i Nya Zeeland. Det gäller att se fisken innan man lägger ut flugan och Palle fungerar utmärkt som guide. Nu är du i jämnhöjd med fisken och sen så ska du 1 meter ut. Okej. Okay. Det är rätt fränt. Han går efter gruskanten upp och surplar isen då. Ah! Han börjar röra på sig. Där, låt den gå. Låt den gå. Ge lina. Nu kommer han. Åh, vad han tittar. Får se. Ja, nu kommer han. Yes! Snyggt, Gunnar. Vad vackert, Gunnar. Han satt väldigt löst. Hej då. Vi lämnar det medryckande spanarfisket kring kullarna och ger oss ut på fortsatt vandring. Aftonen är vindstilla. En fördel för oss som gillar att fiska med torrfluga. Så småningom kommer vi fram till det sägenomspunna purpurselet.
En plats som, bland många andra, författaren och äventyraren Karsten Lorange en gång besökte. Det var också här i Purpurselet som en gång i tiden såg mitt livs största harr. En 3 kilos klump som envist vägrade att bita över min fluga. Aldrig kommer jag heller att glömma mina år tillsammans med flugfiskaren Sven-Erik Lod, den legendariske knivslöjdaren och spösvingaren från Hassela. Jag känner starkt att Sven-Erik är med mig den här aftonen. Saknaden efter honom är stor. En kompis av det verkligt rätta virket. Han förfäktade alltid åsikten att den viktigaste prylen i hela flugfiskutrustningen var kameran. Något jag aldrig glömmer var när han tog 2 2-kilos harrar på 2 kast med en Europea 12 just här på underbara Purpurselet. I detta det mest urgamla harrland känns det därför självklart att fiska med den flugan. En god strategi är att först fiska av den närmaste stranden. Många av mina största harrar har jag fått bara några meter ut från land och oftast i det första kastet. Allt eftersom tiden går kan man försiktigt ta sig vidare ut i strömmen. Viktigt är att alltid vara uppmärksam på de små variationerna i strömföringen. Att söka platser där olika strömhastigheter möter varandra. Just på sådana ställen kommer också de flytande insekternas irrfärder att bromsas in. Det är precis där som fiskarna brukar stå. I mångt och mycket är det födotillgången som styr alla fiskars beteende. En översyn av mina samlade anteckningar visar att de flesta större herrarna faktiskt har tagits mellan 8-12 meter från land. Äntligen blir det käk. Eftersom Palle är en hejare på kött blir det sovas i stekpannan varje dag. På renbetesfjället är naturligtvis renkött den absolut lämpligaste maträtten. Gott och mättande. Nu äter vi, Gunnar. Så var sen klar. Jag har ännu mer att steka sen. Ska vi äta till vi kräks. Lite. Sådär. Tack. Och så skravar du ner. Vi vet att du är köttätare. Maten smakar alltid bäst utomhus. Och särskilt vid ett efterlängtat fiskevatten. Äter för fort. Ja, jag går. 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 Men jag tror bästa fisket är på dagen. Jag tror att bästa köttet kommer från harat.
Det tror jag då. Eller från cirka. Vad sa du om fisket, sa du? Jag tror att det bästa fisket är på dag. Ja. Efter maten får vi ny energi och orkar därför fiska oss genom natten. Palle, det går upp mycket fisk i strömmen där mot videt. Ja, jag ser det. Det är fin fisk där uppe. Natten har lägrat landskapet. Bergen har somnat. Allt medan försiktiga harrkyssar smeker våra sinnen. Gunnar! Jag släppte precis tillbaka en kilo fisk! Ska vi testa fiska lite småtarmar också? Ja. Och kolla av dem igen. Ja. Dagarna rinner allt för snabbt undan. Därför beslutar vi oss för att ännu en gång besöka sandkullarna för att spana efter här. Här ute går de i små, det vi kallar för småtarmarna. Gunnar, ser du där? Ja. Det är den jag vill ha, han som går in under videt. Jag ser att det kommer två. Han har en riktigt, riktigt fin hängande ryggfena. Då lägger jag nu. Men väldigt sakta rör han sig. Oj, det kom en här också framför fötterna på mig. Palle, det kommer upp en till bakom, men nu simmar han mot dig. Just det, samma riktning. Nu vänder han. Ja, du ser han ju. Det var upp en fin fisk längre ner då. Ska vi se. Där tror jag har blivit lite störd. Han simmar förbi. Nu ställer han sig bredvid den andra. Ja, jag såg det. Precis mitt i prick. Nej, du. Nu går han sakta utåt igen. Nu går där han, är han ja. Mot mitten. Åh, oh, han for efter min fluga. Nu, den där kommer han ju ta. 1, 2, 3. Sluck! Det var ju killen med fenan. Riktigt fin, Gunnar. Från min upphöjda plats i tillvaron ser jag att de andra herrarna inte blir skrämda av den krokade fiskens plaskande, ett fenomen som jag alltid har förundrats över. Vid de andra tillfällen är arten däremot mycket skygg. Herren är absolut en av våra intressantaste flugfiskar, som alla gånger inte är så lätt att få till hugg som vissa vill antyda. För oss flugfiskare ger den en spännande utmaning och är en självklar ingrediens i fortfarande friska vatten. Hörru Palle, ska vi inte lämna det här akvariet nu och dra vidare? Absolut, det gör vi. Ja. Det finns platser man bara drömmer. Det finns platser man aldrig glömmer, heter det. Vestrinudden är ett sånt ställe där jag för exakt 40 år sedan fick min första harr över kilot på torrfluga. Tankarna svindlar, åren har rusat undan, allt medan sandåsarna ringlar ut över det karga hedlandskapet. Jävlar, vilken harr! För mig har herren alltid varit en mystikens budbärare. En åldrad gäst från en svunnen tid, en oemotståndlig skönhet i guldglittrande sandjockar. Åh!
Ännu en gång får jag stämma möte med en stor här. Från trakter där himlen möter tundran, där solens strålar smeker evighetens puls, där inspirationen är och förblir en födelseplats. Det andas både tungsinne och lycka över den här platsen. Förutom oerhört starka minnen ger mig trakten ro i själen och frid i sinnet. Samma år som jag fick min första storharr utanför den här udden kom två människor vandrande på den andra sidan av jocken. Jag visste det inte då. Men de skulle lämna efter sig ett praktfullt dokument över en nu svunnen tid. En dagbok från tiden då jag satte mina första fotspår på trakten. Där, så kom de därifrån. Palla och jag sitter mitt emot en plats där dagboken en gång hittades. Det är inte utan att en känsla av samhörighet infinner sig trots att nästan ett halvsekel har gått. Det vet inte jag. För den kan ju flytta land var som helst. Den här dagboken, den hittades 1978, men skrevs 1971. Det år där du föddes. Mm. Och det år när jag satt på det här berget för första gången. Och den här boken är en tidsdokumentär. Och den hittades här nere vid jockens utflöde av en familj Åkerström från Göteborg 1978. Sju år. Låg den här. Och den är ju i dåligt skick, ser du. Ja. Och förmodligen har legat i en plastficka och tappats någonstans. Och sen då så kan man följa resan hela vägen då. Från de här jockarna ner och så tava en och upp. Tava ett, som det hette på den tiden. Tava en och alltså. Och så upp hit och där vi sitter nu. De var ju aldrig uppe på den här knölen, men de gick där på andra sidan. Mm. Och då står det så här. Den sista dagen som skrevs, nämligen måndagen den 16/8/1971, gav oss av mot en stuga vid Itetjolmajok, inom parentes Jukkejokki, vid 16-året och kom fram vid 8-tiden. Det var omkring 5 kilometer och terrängen var underbart lättgången, som en gräsmatta. Sen kan man följa eskapaderna här. Det är en kvinna som har skrivit den, har jag kommit underfund om. Mannens namn finns på boken. Mm. Och jag väntar på att någon ska komma och hämta den. Ingen har hört av sig. Fast vi har haft på 33 år. Nej. Du tappar en sån här dagbok där borta i djungeln. Mm. Då förväntar man sig inte att någon ska komma tillbaka. Då förväntar man sig inte det. Nej. Det är häftigt. Det är lite samma resa vi gör. Det är det ju. Absolut. Absolut. Våra upptäcktsfärder går vidare och nu är det Bergströmmen som lockar oss. Landskapet gör verkligen skäl för sitt namn. Här finns sandberg och milslånga åsar, enorma lämningar efter isälvarnas våldsamma urtidsflöden. När vi slår oss ner på karstens topp förnimmer jag mammutjordarna. Ser de sabeltandade tigrarna jagar vildren över tundran och anar vaken efter 4 kilos herrarna.
Fririnnande vattendrag är för oss en självklarhet. Till delar född ur en livslång strid om vårt sportfiske, våra kvarvarande miljöer och vårt arv. Här. Kolla. Titta där. Tänk röräven som kom genom förbi tältet igår. Ja. Du, här har det varit nygrävt. Det där var väldigt nygrävt. Ser du in eller? Är det inte färdigt där tror du eller? Nej, det tror jag inte. Det ser ut som att det inte ligger något. Det brukar ligga lite matrester runt såna här. Ja. Har de unga så brukar man, de brukar inte kunna hålla truten riktigt. Eller hur? Ja, det ser ut som att det bara är påbörjat. Men här har den suttit. Jag var och spybollar utav lämmel och grejer där. Ja. Där. Hur många det är lätt grävt här kan man säga. Naturligtvis är omgivningen som jord för rävar. Och överallt upptäcker vi både bebodda och obebodda lyor. Endast en gång under alla år har jag sett en fjällräv på trakten. Det är det här också, men inte från en ren, från en räv, utan en ren. Under vår vandring släcker vi törsten vid den gamla kallkällan. Ska du ha en duo? Gud välsigne vattnet. Videsnåren kan vara ett gissel som man helst bör undvika, framförallt om området är stort. Rutinerat kan därför vara att söka sig fram längs renstigarna, eftersom djuren har en enastående förmåga att ta sig fram där det är som mest lättgånget. På Sandåslandet kan det därför vara lämpligast att nyttja sandåsarna, trots att promenaden kan bli betydligt längre. Jag känner till trakter där det kan tyckas vara helt omöjligt att ta sig igenom växtligheten om det inte vore för renarna. Där kan man hitta fenomen med så kallade rentunnlar. Överväxta passager rakt genom risigheten. Då gäller absolut ålning medels hasning. Har du gjort den nästan mogna? Ja, jag ser det. Det är inte långt bort. Nej, det är tidigt i år. Varenda gång jag varit hit och fiskat så har jag fått stor fisk. Va? Mm. De ligger mellan 7 hektar och kilo. Och ibland kommer den större. Men väldigt sällan de mindre. Mm. Och nu tycker jag att du ska gå ut och dra en storring. Det ska jag göra. Ja. Sista. Åh, vad gott. Vargströmmen har gett oss många trevliga fisken. Palle fiskar med en relativt stor klinkhammer med vit vinge. Ett attribut som gör att hela siglatsen går att följa. Det är en spännande resa som dunkroken gör över steniga bottnar, grundare partier, djupare hålor och förhoppningsvis också hungriga herrar. De för ögat osynliga groparna har alltid gett oss de största herrarna. Platser som fungerar både som vilo- och matplatser. Ställena är mycket intressanta. Eftersom det har visat sig att de största herrarna vandrar uppströms om nätterna. Och så småningom tar en ny grop i besittning. Jag känner till ett tiotal sådana platser i den här jocken. Där det om tidiga morgnar kan stå en bamsing, men oftast bara en åt gången. Jo då, det blir en mathär till slut som naturligtvis kokas. Vad vore en fjällresa utan din kokta harr, Gunnar? Nej, det är gott. Gunnar. Gunnar.
femte gången. Kokt harr är en delikatess som enbart bör avnjutas med salt och dvärgbjörkslöv. Då tror jag de äter under ytan. Du, när fisken är så färsk kan krökas i pannan, då är det perfekt. Då är det bra. Får vi ner all fisk? En fisk. Så stor var han väl ändå inte. Ja, där var stor. Det var en riktig baddare det där, va? Nej, det var precis. Det ser väl bra ut? Ja, det ser fantastiskt. Är det full gas nu? En bra matfisk. Ja. Vad är det för storlek? 40 centimeter. Ja, typ. Tycker jag. Och så ska man väl ta den äta den. Om man ska äta någon fisk så ska man väl ändå ta de fiskar som kanske är det vanligaste storleken på. Ja, men precis. Ja, ja. De som är över 40, de tycker jag är för fina för att... Jag tycker också det. De är för fina för att bara fånga sig en gång. Ja, de är det. De här är också fina. Men alltså just, man tänker rent biologiskt, va? Ja, ja, ja. Så är det. Morsan var noga med att inte överkoka fisken för länge. Ja. Harren är ju en ganska torr fisk. Ja. Och kokar man den för länge, då blir den ju alldeles för torr. Fett snål. Så att koka upp den och kanske små... Puttra någon minut eller ett par och sen sätta undan den. Och sen kan man väl gå och fiska lite grann. Det är ju skitgod att äta kall också. Ja, visst. Fjäll saker. Så. Vad är det för lite salt? Det är bara salta på. Det är säkerligen helt strålande. Kolla här nu. Vet du får inte färskare fisken så här. Du kan nog slänga sig i väggen på alla restauranger överallt. Som ung lärde jag mig att aldrig ta mer fisk än vad som rymdes i stekpannan. Det är självklart att all fisk som inte behövs till middag ska släppas tillbaka. Lika naturligt måste det vara att aldrig ta hem någon fisk från fjället. Det är alltid lika skönt att komma hem till tältet, käka och sen krypa ner i sovsäcken. Då var det dags för dagbok då. Ja, ännu en dag. Ännu? Det är slut. Men jag tror vi tar en whisky först. Ja tack, det är belöningen för ja. Allt vi upplever, eller hur? Ja, det var jävligt bra. Jag kan ta lite längst upp där. Lite hela vägen upp, ja. Sådär. Jag har ju... Se att det är slut på resan. Det är slut på whisken snart. Skål. Skål. Ska vi bita av eller som, göra som vanligt? Den här ska jag njuta av länge. Jaha. Mm. Du. Det här är alltså min 49:e dagbok, va? Okay. 49. I ett svep. Det är brottartungt. Mm. Dagbok. Då skriver man så här. Och då har man ju, då vet du, varje dag så här. Och det är ju ett sätt att liksom sätta punkt för en dag. Och då tänkte jag så här att du brukar, en gång varje resa brukar du skriva själv. Mm. Och någonting kan du väl göra den här gången också, tycker jag. Så att de är djupt orangea längst upp. På fenan. Herrarna här. Ja. I Alaska där är de purpurblå på något vis. Första gången du var på Tava? 1971. 1971 när jag föddes. Ja, just det. Då drog du en harr, din första kilo harr på Tava på Vestrino. Mm. Så där guggly mugg. Nu sover vi. Det här myggnätet brukar tjorva lite. Så, vi brukar inte dra för myggen på, vi tar gärna allt eftersom, eller hur? Ja, nu bakar vi igen det här. Ja. Så gott. Godnatt, godnatt.
När jag sluter mina ögon minns jag hur min kompis och jag vandrade bort mellan sandkullarna och försvann i det tomrum som jag alltid har längtat efter. Tystnaden, ensamheten och fridfullheten. Vi hade all tid i världen och fiskade oss igenom alla dagar och nätter. När riporna rapade i backarna flinade vi i mjugg och när kungsörnen drog in över landet stannade vi och kisade mot skyarna. Den sista natten på fjället var redan historia. Tidigt påföljande morgon skulle sanningens minut rista det sista blyertsstrecket över ännu en tidlös händelse.